I'm Joss Ratcliffe, and I work as a research engineer and a researcher, so 50-50, up at Svartvöriet field station for SLU. So I do a lot of maintenance of our field sites and management of the data, and then I also have my own research project. I can say a little bit about these systems and the monitoring that we're doing up here. And I mean, I think it's really important because we are so far north, and really it's pretty much just us up here. You know, you go further north and there's a couple of little sites up in Abisko where they're doing similar measurements, but basically we are northern Sweden, and to an extent we're northern Scandinavia. And I think that's really important because these ecosystems are a bit different up here. You know, there's different, very different climate and very different controls on the carbon exchange. And you know, it wouldn't surprise me if the Mayas and to an extent the forests we have up here respond very differently to climate than ones further south. And the problem is that a lot of the restoration that we're doing and a lot of the management that we're doing is all based off data that comes from further south under very different conditions. So that's kind of why I think this is important up here. Well, this equipment that we have here, it's kind of quite an exciting time with it, because we're just going through a transition where, you know, 3 or 4 years ago you had to be an expert to use this stuff. But now we're starting to go through this transition where the data is processed by the equipment, and you can get out a number at the end of the day that shows you how much carbon is going in and out. And the really great thing about that, and the potential for it to be used by people in forestry or in agriculture, is it gives you a measure of growth, you know. Alltså markhälsa är ju egentligen inte ett begrepp som vi tidigare har använt inom skogsbruket eller skogslandskapet, utan det kommer ju egentligen ifrån jordbrukslandskapsperspektivet. Så att ur en skogsbrukskontext så är det inte än etablerat, och det kräver lite grann innan vi liksom försöker få in det i vår vokabulär. Och anledningen till det är ju egentligen flera, men en är ju den här långa tidsperspektivet som vi har inom skogsbruket. Det tar ju en hel skogsgeneration innan man så kommer tillbaka till att fundera på nästa generation av träd. Och det kan ju vara 60-80 år beroende på var man är någonstans i landet. Ja, men om vi tittar på försöksparkerna då, specifikt Kryckland där vi befinner oss nu, det är ju, här jobbar vi ju med det här riktigt långa perspektivet som ju, men även med kortsiktiga frågor som ju är specifikt relevant för skogsbruket. Och det kan ha att göra med föryngringsfrågor, det kan göra med markberedningsfrågor, och det kan också göra då kanske mer som ett politiskt perspektiv. Hur ska vi göra med återställning av våtmarker att göra? För det här krävs ju liksom det krävs detaljerade studier som pågår under en lång tid, och där vi tar ett helhetsbegrepp på de här frågorna. Så vi inkluderar inte bara en aspekt av det här, utan vi integrerar det här med alla aspekter. Så det är både marken som står i fokus, men även på vattenfrågorna och kolemissionsfrågorna. Men jag tror att mycket kopplar just till egentligen alla steg i skogsskötseln. Allt ifrån föryngringsfasen, då vi behöver förstå bättre var vi behöver göra åtgärder för att förbättra föryngringen, till hur ska vi hantera gallringarna på ett bästa sätt, och hur ska vi hantera slutavverkningen. Det är den ena delen, men den andra delen har att göra med finns det alternativa sätt att sköta skogen på. Då kan det vara kontinuitetsskogsbruksfrågor, det kan vara olika sätt att hantera, att undvika det här med kalavverkning och verkligen se på effekter av alternativa skogsskötselmetoder, vad det har för inverkan på både ekologin, biodiversiteten och på kolinbindningsfrågan.